Claes Sjöström är i vinnarcirkeln efter seger med Speed Matters. Det var med minsta möjliga marginal. Ja, det där var väldigt hårt. Vad hade du för känsla? Nej, jag hade ingen vinstfeeling, inte ens efter mål. Var det så? Ni som brukar ha så bra koll? Ja, jag trodde inte jag hann fram. Man ser kanske lite dåligt där ute, eller vad? Hur är det? Ja, men lite försämrad sikt är det såklart idag. Men du lyckades ändå snirkla dig ut. Hur var det där? Ja, men jag hade nästan försökt hoppas komma ut i andra spår, men Magnus var lite för snabb ner, så då fick jag ta bakom honom istället. En skön seger? Verkligen. Nästa race, då är det Bugatti Hall som gäller. Vad har du för känsla där? Ja, men han har formkurvan uppåt varje fall, så får vi hoppas att vi kan få ett lika fint lopp med honom. Lycka till där och grattis till det här. Tack så mycket.